Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute i världen för att det är det med oss helt enkelt. Ja, i dagens video blir det en liten specialvideo på kanalen. Det är faktiskt min älsklings födelsedag. Så jag säger grattis på födelsedagen till dig, baby. Jag hoppas att du får en fantastisk och trevlig dag. Och att du får även äta god mat och kanske någon present helt enkelt faktiskt. Så att jag vill bara säga att fyrfall lev för dig, baby. Du lever. Hip hip. Hurra. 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 Bam. Grattis på födelsedagen ännu en gång, baby. Ha en underbar dag och glöm aldrig att du är bäst och fortsätt med allt du gör helt enkelt. Så hjärta till dig och kärlek till dig, så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej då!